Så, vi har varit på gångbad. Tre timmars gångbad för första gången. Ja. Och vaknat nu. Och det var lite fel placering. Det betyder att vi verkligen har slappnat av och tappat lite kontroll över verkligheten. Men känner du inte att du vibrerar fortfarande? Ja, och jag fortfarande lite sånt svårt att stå still. Och i badet besökte många platser, varit mycket med i jobbet, i mina släktingar, i mitt land, och med mina barn och med min mamma på något sätt. Och även träffade föräldrar som gått bort många år tillbaka. Det är något att tänka lite vidare. Mm. Och jag i slutet avslutade med bara ett leende på läpparna och bara, tack livet. Livet är så värdefullt och så underbart. Mm. Tack för den insikten. Du har ju varit på fantastiskt gångbad. Ja. Jag har varit överallt i universum. Ja. Åh, gud, jag vill tacka så jättemycket. Wow, vilken upplevelse. Ja, jag vet faktiskt inte var jag har varit någonstans, men jag har varit varm och kall, och att 3 timmar kan försvinna i ett nafs är ju, bara det är ett mirakel i sig av att bara få vara. Och de här ljuden och de här gångarna, alltså de här tonerna och det mjuka som jag upplever att ni spelar. För många kan jag tycka gör så hårt. Men att få den här hållande mjukheten är underbart. Och så hela inramningen med bemötande, inledning. Det är så hållande. Så, tack. Tack. Vi kommer igen.